Hej! Kristoffer Karlsson heter jag och jobbar som förarutbildare och diggassist-support. Har du funderat på vilket grävsystem du ska välja till din nya Volvo? Häng med här ska jag visa vad man kan göra i diggassist. Diggassist är alltså Volvos fabriksmonterade grävsystem som är enkelt att hantera i Co-piloten. Oavsett om det handlar om att mäta avstånd mellan två punkter, slänta med en viss lutning eller gräva ut en mer komplex form. Eftersom allt kan skötas på Co-pilot-skärmen i hytten spar du mycket tid som annars går åt för manuell kontrollmätning. Men det tillåter dig också att skapa mer avancerade 3D-modeller direkt på skärmen. Det vi kallar in-field design. Du börjar med att skapa en tvådimensionell profil. Rutnätet hjälper dig att skapa en grov kontur. Du kan alltid justera avstånd och vinklar genom att skriva in måtten manuellt. Nästa steg blir förstås att rita ut formen för det tredje planet. När du är nöjd med din modell är det dags att placera ut den i verkligheten. Antingen genom att peka med skoptanden eller genom att ange en fast GPS-koordinat. Resten är förstås ditt jobb. Men med DigAssist har du hela tiden kontroll på var skopan befinner sig. Med det ingående lastindikeringssystemet behöver du inte längre fundera på hur mycket du har lastat en grupp av lastbilar eller hur mycket du själv har producerat under dagen. Du kan ställa lastbärarens maxlast och sedan kontrollera hur mycket du lastar den med. Och såklart varnar systemet vid överlast. Med Smart Connect kan du nu få din nya Volvo-maskin med DigAssist utrustad med vilken tiltrotator du vill. Om du har tillgång till 3D-ritningar för större projekt kan du välja att uppgradera DigAssists mjukvara för att kunna importera och använda Topcons 3D-funktionalitet. Du behöver alltså inte uppdatera eller köpa ny hårdvara för detta. Och apropå hårdvaran, hela systemet är fabriksmonterat, vilket innebär att allt sitter där det ska sitta. Och det kommunicerar med maskinens övriga system, som tiltrotatorn till exempel. Om du vill veta mer om DigAssist, tveka inte att kontakta oss.